Välkommen till Skellefteå Stories, ett personligt och nära samtal om hur platsen Skellefteå utvecklas och växer. Här får du träffa intressanta personer som på ett eller annat sätt är en del av allt som händer just nu. I detta avsnitt vänder vi oss mot kulturen och mötesindustrin och samtalar om hur vi genom att bygga ett nytt kulturhus utvecklar staden och livet i den. En spännande resa med många möjligheter och utmaningar som kräver både nya tankesätt och idéer och en hel del mod. Välkommen Maria! Tack! Vem är du? Ja, vem är jag? En hemvändare. Jag var ju väldigt liten när jag flyttade härifrån. Och har bott på många ställen i världen och i södra Sverige nu de sista 10-ish åren. Men har alltid haft kvar mina fötter här kanske. Inte kanske rötter med fötter. För jag har ju min familj här. Så att jag har alltid varit här på somrarna och vintrarna när det har gått och sådär. Så att, och mina barn tycker fortfarande att det här är liksom det enda vi kanske kan kalla hemma. För vi har flackat ganska mycket. Och jag flyttade hit för 1 år sedan. Och när jag åkte från Spanien nu, där jag har varit och hälsat på min dotter och mitt barnbarn, så kände jag, vad jag längtar hem. Och det var en jättehärlig känsla. Att känna att nu har jag landat. Vad är det som gör det här till ett hem? Jag tror att jag har flyttat väldigt ofta och jag är nog jag är inte sån som tittar bakåt, jag tittar framåt. Så att när jag väl har tagit ett beslut och är på plats, då är det där jag är. Men jag tror det som är skillnaden mot alla andra gånger jag har flyttat, det är ju att jag känner den här staden. Jag har ju liksom vandrat på de här gatorna och jag har besökt en massa platser. Även om jag kände mig liksom ny på mycket, så är det mycket av det här igenkännligheten. Och att man träffar sin familj eller vänner så där på gatan som jag inte är van att göra annars. Nu står du inför ett nytt äventyr, eller Verkligen. ett nygammalt. VD på Sara kulturhus. Hur tänker du inför det? Ja, men det är ju ett fantastiskt uppdrag. Jag tänker att det kan inte finnas något bättre. Därför att det är ett sånt fantastiskt projekt. Om man följer hela den här utvecklingen, både med staden, jag har ju följt hela den här debatten och alla liksom förslag man har haft, men när man inte lever i det hela tiden så läser man bara liksom sporadiskt om det eller sådär. Men att se vilken otrolig kraft det har varit i det här projektet ända från början. Och hur otroligt många duktiga människor som har varit med och tagit alla de här både svåra och enkla besluten. Men framförallt att man har vågat att ta de rätta besluten. Och jag ska få liksom vara med på sluttampen nu och sen gå in och driva det här. Det är fantastiskt. Den här arkitekturen är ju speciell på många vis. Det är byggt i trä, men det är också en konstruktion som är nytänkande. Hur kan man se det redan idag? Eller hur? Det är faktiskt en av de sakerna som jag verkligen älskar med det här huset. Förutom att naturligtvis det är i trä. Men all konstruktion som man normalt gömmer i ett hus, därför att man sätter på liksom någonting annat över och täcker det kommer att finnas kvar. Så hela takkonstruktionen som är väldigt speciell, den kommer att vara synlig även när vi öppnar. Och det finns egentligen inga lister eller någonting, utan väggarna är där de står. Det är träväggar precis som på utsidan och det är takkonstruktionen som man ser. Så det finns liksom ingenting, man har inte döljt någonting, utan det är ett väldigt ärligt hus. Och det tycker jag är fantastiskt. Så ärlighet och transparens kan man tänka också skulle vara en del i... Ja, jag tänker att om man är ärlig så står man ju liksom där man står och känner sig trygg i det. Och kan det här med att huset är tillåtande, att liksom, jag är ingenting, jag kan bli vad ni vill att jag ska bli. Och det tänker jag också är härligt. Vi brukar prata om ett av världens högsta byggnader i trä. Är det? Är det viktigt eller hur tänker vi kring? Det var världens högsta ett tag. Sen byggde Norge ett litet högre, ett kontorshus utanför Oslo.
Det är Sveriges högsta trähus, men lär nog inte vara det mycket länge till. Det här är första gången vi bygger högt. Och man har ju satt någon slags måttstock på 80 meter, men det är ingen egentligen som vet hur högt man kan bygga. Och jag tänker det är inte så viktigt att vara högst. Vi kunde sätta en liten pinne någonstans och så blir vi högre hela tiden. Utan det viktiga är ju vad huset står för och varför just det här huset med den här utformningen sitter på den här platsen. Som den här platsen som vi vet som är lämnad i 150 år för just det här huset. Och det är ju en typ av... jag vet inte, jag kan inte säga att det är ett kyrkorum, men det finns någon typ av andakt i huset med den här rymden. Och att det just bara står där och är öppet för alla. Och jag tänker, det är ju det fantastiska med huset. Att det tar plats men är liksom välkomnande. Som du säger så har man ju pekat ut den här platsen länge för en stor byggnad. Vad tänker du att Kulturhuset kommer ha för roll, inte bara för staden Skellefteå utan platsen Skellefteå och hela kommunen och kanske regionen? Vad ser du framför dig? Nej, men jag tror att den kommer ju att förändra hela stadsbilden. Vi har ju haft busshållplats och med korvkiosk och sådär. Nu får vi liksom en byggnad som verkligen förändrar stadsbilden. Och jag tänker att tillsammans med nu det nya resecentrum som kommer med vägomläggningar, det som är gjort nere vid älven och mer som ska komma. Det här kommer ju liksom få ringa på vattnet. Och hur vi rör oss tänker jag också. I stan. Och att det inte bara är en stadsgrej utan att det här förändrar även hela vår kommun. Hur vi rör oss i kommunen så att säga. Och förhoppningsvis när vi får tåget även hur våra grannkommuner sen, Umeå, Luleå och Piteå, också börjar röra sig på ett annat sätt. Trä är ju vackert att se på, men det luktar också gott. Det luktar fantastiskt gott. Vad kommer vi se för material inne i Kulturhuset? Trä. Aha. Mer, inget annat. Det är en trägolv. Ja, något får vi hitta på. Nej, men alltså allt är trä. Golv, väggar, tak. Det finns inget annat. Det finns inga färger. Men sen har vi lägger till de här kuddarna, kuddprojektet som vi håller på med. Berätta mer om det. Nej, men det skulle då ligga någon sån här bruna läderkuddar tror jag hela den här trappan som man kan både gå och sitta i. Och jag tycker ju att vi har en sån fantastisk tradition. Inte bara här naturligtvis i Västerbotten. Det här är något som vi gör i hela Sverige. Men vi lyfter sällan fram tycker jag vad vi gör i Västerbotten. Och jag ville någonstans liksom ge... Det är mycket en kvinnokraft också. Det är inte bara kvinnor som håller på med liksom den här typen av jobb. Men att få skapa tillsammans och lägga in en del av hela vår stora kommun i Kulturhuset. Att det är nästan som man ger en gåva från varje liten by eller samhälle eller... Ja, till huset. Och nu är alla kuddar på vift och håller på att göras. Så att vi kommer att få en trappa full av olika uttryck. Som någonstans speglar våran kommun. Som jag tycker är fantastiskt att få berätta för alla våra besökare som kommer hit. Så att det var andemeningen med det. Nu startar vi upp ett nytt projekt i hösten här. Där vi ska göra en stor gardin till en av... scenerna, kaféscenen som vi inte har riktigt fått så ljudtät som vi skulle vilja, så vi behöver ha en textil där. Och då hade man ju kunnat hängt in någon typ av, inte vet jag, vanlig gardin, men det vore ju tråkigt. Så att vi har använt Victoria Melinder till att göra hur den här ska se ut i slutändan. Och sen så ska vi sätta ihop vävklubbar ute i kommunen där man väver en liten bit av den här och sen ska vi sätta ihop allt den här. Så får vi se vad det blir. Det blir ytterligare en historia att berätta om våran kommun. Och det här huset kan man säga, det är inte bara kuddarna som kommer lokalt ifrån. Vad är det mer som är liksom lokalförankrat? Träet är väldigt, det växer här runt krokarna. Jag tror att det är 50 mils radie som alla träd kommer ifrån. Det är ju dessutom hanterat hos Martinsons vad det gäller stommarna. Och sen så har Derome på andra sidan kommunen byggt hotellmodulerna. Så att allting är ju väldigt lokal och närproducerat. Vilket också har gjort att transporterna har ju varit väldigt korta. Och det påverkar också klimatpåverkan på det här huset. I positiv riktning. Och sen har vi också ett lokalt företag som tittar på energi.
Precis. Vi har ju sedan Skellefteå Kraft som tillsammans med ABB tittar på en ny energilösning för huset. Den går i stort ut på, som är ändå en del av Skellefteås strategi, det är ju hur kan man koppla ihop hela stan. Så att när Sara Kulturhus alstrar en massa värme och någon annan behöver den, då skulle vi kunna skicka den dit. Och när vi behöver någonting annat så kan man skicka det för något annat. Så man knyter ihop egentligen alla verksamheter. Jag brukar säga att liksom, gymmet ligger inte så långt bort ifrån. Och jag misstänker att de har väldigt mycket värme vissa tider på dygnet. Den kanske vi behöver, så då kan de skicka den in till oss. Och så kan vi skicka lite kyla in till dem. Och hitta nya lösningar. Och jag tycker att Zero Sun är ett sånt där Skellefteå Kraftprojekt som är härligt. Därför att man säger att om man kan leva eller ha solkraft här, då kan man ha det var som helst. Och jag tänker att med den ambitionen har man gått in och tittat, vad är det vi kan göra för att göra någonting som är mycket bättre än det vi har idag. Så man kan säga att Sara Kulturhus kommer också energimässigt att vara hjärtat i ett blodomlopp. Ja, det kommer, och då blir det inte hjärtat så blir det åtminstone en del av hela staden. Den blir liksom sammanlinkad till slut. Och det tror jag också är viktigt att det just är att Sara är en del av samhället. Det är inte någon en byggnad som står för sig själv och sköter sig själv, utan den är beroende av samhället. Om du skulle beskriva miljöerna som finns där inne, vad kommer vi att se när vi går in i Kulturhuset? Jag var inne för inte allt så länge sedan och då hade man fått upp runt själva, liksom, trappan finns ju inte där än, men hålet där trappan ska sitta som är södra entrén. Och då upplevde jag något som jag inte har förstått på ritningar och inte sett tidigare heller, utan när man står då på första våningen och tittar ner, då blir det ju som en sån här, det blir verkligen en mötesplats. Där man kan se den här rörelsen av folk som kommer och går eller sitter, och man kan hänga runt de här och liksom ha lite utkik. Så det känns som att det kommer att bli väldigt mycket naturlig samlingsplats. Där man möts eller där man kanske gör, och jag tänker att det är just det här som är det fantastiska med huset. Att ju mer det börjar komma i form, så hittar man liksom, det kommer att bli spontant. Det känns som att det bjuder verkligen upp till att det händer saker. Och vilka verksamheter kommer vi att möta inne i huset? Ja, men vi har ju våra fantastiska verksamheter som vi redan har i stan, som är Västerbottensteatern, vi har Museum Anna Nordlander, vi har Skellefteå stadsbibliotek och vi har Skellefteå konsthall. Och det är ju fantastiskt, därför att alla de här verksamheterna som gör fantastiska jobb idag, men kanske inte riktigt har lokalerna för att verkligen ta liksom nästa steg. Nu finns det. Så det ser jag verkligen fram emot. Och det finns jättemycket roliga och spännande idéer från alla håll. Och sen har vi ett hotell. Som kommer att drivas av Elite Hotell. Det är jag också väldigt glad för. Jag ska inte dissa någon hotellkedja, men det som utmärker Elite Hotell, det är ju att de har väldigt många olika typer av byggnader i sitt hotell. Stall kanske inte heter, men kedja, tack. Och det är mycket gamla byggnader, men de har också en hel del moderna. Och de har inget sånt där koncept så alla hotell ser likadana ut, utan de anpassar sig efter det de har. Så att jag ser fram emot att även Elite speglar huset och där vi befinner oss. Och hur många våningar kommer det att bli? Vad kommer vi möta på de här olika våningarna? Ja, men det är 18 våningar med hotell. Och sen så på våning 19 så kommer det finnas en liten bistrorestaurang. Den kommer nog vara full jämt, för man kommer få en fantastisk utsikt. Och sen vi kommer sitta där. Ja, vi ska sitta där. Och sen så kommer det finnas ett spa allra längst upp. Och det konceptet finns redan på ett av Elites hotell i Stockholm. Det är jättefint. Det är lite så här japansk-skandinaviskt. Och då blir det en pool på utsidan med såna här infinity. Så att det rinner väl tillbaka till älven då typ. Ja, det kommer bli jättefint. Vad häftigt. Och sen så har vi 2 stora terrasser som vi sällan pratar om. Och det tycker jag också är fantastiskt. För det, när man kommer att stå på de här terrasserna som ligger på våningsplan 4, då är du ganska högt upp.
Så man kommer att få en fantastisk vy över stan. Dessutom har man både en södervy och en norrvy. Så att beroende lite på liksom var du är och var du vill titta så får du liksom en ny bild av stan, tror jag. Det blir vårt lilla eldtorn som vi aldrig fick till. Hur långt kommer vi kunna se? Ja, det där är ju... Jag har ju sagt att typ från 10:e våningen, kanske 12:e. Om man då bor på västra sidan, då borde man kunna se typ bort till Boliden, följa älven bort till Boliden, tänker jag. Och bor man då på östra sidan, då kan du ju följa älven ut i havet. Härligt. Och inte, plus att sen tänker jag, när vi har fått upp alla de här 18 våningarna plus de andra då 1920, så kan man ju se huset långt när man kommer från södra infarten eller från norra infarten. Så det blir ju ett helt nytt landmärke. Det heter ju Sara kulturhus. På vilket sätt har Sara inspirerat? Och vem är Sara? Ja, precis. Nej, men det var lite roligt nu när vi har hållit på med strategiarbetet för Sara kulturhus. Så visade sig att av en slump så hade någon skrivit hon om huset. Och vi tyckte alla, men gud vad härligt. Istället för att liksom prata sådär strategiskt och liksom abstrakt så vart det liksom hon. Så vi har bestämt oss att vi ska i framtiden så pratar vi pratar om huset så pratar vi om hon. Nej, men jag tänker Sara är ju en sån otroligt stor personlighet. Både naturligtvis som författare, men jag måste säga någonstans att Sara har krypit mig under skinnet. Mer tror jag för hennes person som hon var. Hon var otroligt rolig. Jag tycker hon kan på ett väldigt enkelt sätt och väldigt kort säga väldigt mycket. Och var väldigt tydlig och rolig. Sen hade hon ett fantastiskt förhållande med Berta Hansson. Som vi har spår av här i stan. Bland annat i form av, det finns en massa fantastiska tavlor här och där. Men det finns också en ridå som hänger på Nordanå som vi tyvärr oftast inte drar för. Men den gjorde hon. De här två var väldiga ytterligheter som personer. Men de fann varann. Och de har ett sånt fantastiskt förhållande. Och Birgitta Hansson som då är systerdotter till Berta Hansson och en annan kvinna har då skrivit utifrån dagboksanteckningar lite grann om det här förhållandet. Och det är så vansinnigt roligt. Därför att det visar också på Sara Lidmans personlighet som var precis som hennes hår. Alltså det tog plats och det bad liksom inte om ursäkt. Utan hon stod i det stora i så liten hon nu var. Och jag tänker att det är precis den här, att det här med mod igen och våga. Att våga vara där man är och stå för det man tycker. Men samtidigt så otroligt ödmjuk och älskade sina människor runt omkring sig. Och värnade väldigt mycket om den här delen av Sverige. Hon hade verkligen en kärlek till Västerbotten. Vad tänkte på om vi tittar nu framöver och hur Skellefteå kommer utvecklas. Tror du att det här kommer ha varit ett viktigt steg? Det kanske är självklart. Men hur betydelsefullt tror du att kulturhuset är för Skellefteå där vi står just nu? Nej, men jag tänker att det är så många olika delar som är viktiga. Det är också viktigt att komma ihåg att jag tror att det är mycket som kommer att påverka utvecklingen. Och det kanske är så att Sara kulturhus blir den som liksom först rullar ut. Men det är ju bara en början. Sen finns det ju jättemycket i pipeline som naturligtvis inte syns än. Men jag tänker att precis som man gjorde med liksom Brinken eller med Älvsområdet. Så förändrade ju det hur vi rör oss i staden. Och det kanske inte var lika synligt därför att det var en plats som fanns. Och den har inte förändrats, den har förbättrats men kanske inte förändrats i sitt uttryck. Här är det ju en plats som inte fanns. Där det plötsligt blir någonting som dessutom tar väldigt mycket plats. Och då tänker jag att det är ju det som gör att man börjar se att nu händer det något. Och jag tänker tillsammans med Norvolt, för vi kommer att dra igång ungefär samtidigt. De kommer börja tillverka sina batterier och vi kör igång med kulturverksamhet. Men jag tänker det här att det börjar hända saker och att man märker effekterna av
All den planering som har pågått under så otroligt lång tid. Det är det som tror jag man kommer att säga att nu händer det. Och vad händer härnäst? Att det också väcker ett intresse för vad kommer härnäst? Och vad vill vi att ska komma? Eftersom dialogen med medborgarna alltid fortsätter. Det är ju ingenting som slutar. Och den hoppas jag och den vet jag att vi vill och kan och behöver fortsätta med även inom Kulturhuset. Att ha den här dialogen. Vad är det vi vill att den här staden ska vara? Och hur utvecklar vi den tillsammans? Tack så mycket, Maria. Tack det har själv. varit ett trevligt samtal. Ja, det har det verkligen. Jag ser verkligen fram emot att vi står där längst upp. Jag tror vi alla nu väntar på att vi ska få öppna det här huset och få kliva in. När ser vi öppningen? Alltså det är fortfarande hösten 2021. Vi ska ta ett beslut ganska snart. För vi måste sätta ett datum. Men det är ju fortfarande så att det här är ett bygge som inte är som alla andra byggen. Det är många saker man aldrig har gjort innan. Och det gör också att det är svårare att exakt säkerställa. Men vi har tillsammans med Bygghänt framförallt kommit fram till vad vi tror är en möjlighet nu. Och det behöver bara finslipas lite och sen kan vi börja prata om när vi drar igång. Men till hösten 2021 då ska portarna upp. Och så blir det party. Då ses vi i Sara kulturhus. Ja, det gör vi. Tack, Maria. Ja, tack.